Ja. Ja, det här är faktiskt bra. Nej! Hej och välkommen till den här lilla fiskevideon. Den kommer att handla om den gången när jag och min kusin reser till Härjedalen för att fiska fisk och uppleva naturen tillsammans. Under 4 dagar så gör vi vårt bästa för att fånga öring, harr, röding och allt som vattnet har att erbjuda. Jag hoppas verkligen du tycker om videon, men låt oss börja på dag 1 och som jag vill kalla det, Svansjölugnet. Springgång. Fint. Så väl vid Svansjön så satte vi igång direkt med att fiska. Johan med lite flugfiske och jag med lite kastfiske. Det var så lugnt och vackert till en början att jag höll på att smälla av. Men ni som varit i fjällen vet också hur snabbt vädret kan ändra sig. Det verkar inte riktigt nappa. Eller, det nappar inte alls. Så vi bestämde oss för att röra på oss lite och testa nya ställen i jakt efter fisk. Men ställe efter ställe gick vi bet på och vi lyckades inte få någonting på flera timmar. Men samtidigt som kvällen gick mot natt så började Johan få flera hugg nära ett litet båthus. Jag nästan sprang dit för att också få ta del av hans nya ställe. Jag får säga om jag krokar för sent eller om den bara var missade. Får jag kolla? Vad säger du? Där det vakar vid din sådär. Oh! Fisk! Oh! Nej! Jag tappar den. Nej! En bäcköring. Gud så fin. Där har vi den. Resans första fisk. Den kanske är jätteliten. Hej då. Men det skiter väl jag i. Alltid kul att få fisk. Oavsett storlek. Men nästan direkt efter denna monsterfisk så slutar all aktivitet på sjön. Och vi bestämde oss för att ta ett sista par kast innan vi åkte hem och sov. Och därmed avslutade vår första dag. Dag 2 började med lite planering om vart vi skulle fiska. Vi bestämde oss för den närliggande sjön, Malmagen. Det första vi gjorde var att köpa fiskekort för att sedan hyra båt för att ge oss så bra chanser som möjligt. Dock på grund av skill issues så började dagen utan napp. Vi sökte nästan av hela södra sjön utan ett endaste hugg. Dock gav vi inte upp utan började styra mot norr för bättre fiskevatten. Här började jag använda en streaking caddy, eller vad det nu heter, och helt plötsligt började vi se lite vak vid sjöns norra strand.
Och nu var den där. Där framför dig kan. Andra hållet. Där ja. Ja, men håller den? Ja. Nej, det är en här tror jag. Är det det? Kan man Nej. Såg en ryggfena? Gör du det? Jo, jag tror det kan vara en här. Det är en här. Karl. Är det det? Det är en här. Du skojar? Nej. Jo, det är ryggfena. What? Fan, bra jobbat Karl. Tack. Och bara precis så där så lyckades jag få min livs första harr. Nej, vilken grej. Även denna var kanske inte i Godzilla-storlek. Men om ni känner mig så vet ni att jag är glad för den minsta lilla fisken man kan få. Ja, förutom spigg då. Vi fortsatte fiska lite och vips som det sa så fick Johan också en fisk. Snyggt Johan. Shit, är den här? Och sen låst. Ja. Oj, stor. Fasiken så fin. Woo! Woho! Ja. Ja, stor. Ja, Oj, det här är faktiskt riktigt fin. vilken kan jag om du vill. Och titta, en ganska stor harr. Ja, det här är faktiskt bra. Eller, jag har ingen aning hur stora det brukar bli. Ja, efter detta praktexemplar så fortsätter vi fiska lite grann utan någon större lycka. Något kul som hände var att mallmagehajen råkade ta sönder mitt spö. Vad händer då? Ja, det var hajen. Nej. Kapa upp och beta av hela spön. Eller kan det ha varit något annat som förorsakade det hela? Nej, måste varit en haj. Efter hajincidenten så angjorde vi båten innan vi lät nattens stjärnor bära oss till nästa dag. Och det var inte vilken dag som helst. Vi skulle idag gå till bolagen. Men först började vi åka och fixa mitt spö. Ska vi se om vi kan lösa den avbrutna fiskespöet. Den gick inte att laga så det blev ett nytt spö istället. Ja, det råkade bli ett nytt istället. Och direkt efter det här så drog vi mot bolagen. Här fick jag och Johan 12 stycken öringar förra gången vi var där. Så vi var rätt fyllda av förväntan när vi började gå över fjället mot vårt mål. Okej, så nu ser vi bolagen här borta. Så nu är bara lite bit kvar. Sen blir det fiske. Woho! Äntligen är vi framme där vi ska vara. Nu fiskar vi lite så ser vi hur det går.
Jajamän. Vi satte igång och kasta. Vi gick runt sjön och försökte hitta någon plats som fungerade. Men vart vi än gick så hände ingenting. Nu har vi varit här typ... Hur länge har vi varit här, Johan? 5 timmar. Inte ett napp. Jävlar vad gott kaffe det är. Efter en liten kaffepaus så valde vi att testa en annan del av sjön som låg på väg hem. Men först denna fina diskussion. Lät nästan som musik. Eller så är det jag som har tinnitus. Du har tinnitus. Nu när vi säkert fiskat i 6 timmar utan hugg eller vak så börjar vi klura på om det kanske var kört att få någon fisk på vårt favoritställe. Precis då hände något. Nej, jag tappade den. Tappade den? Ja. Jag fick dagens första hugg, men lyckades tappa fisken när jag satte igång kameran. Herregud vad illa. Men vi lät inte det påverka humöret utan fortsatte att fiska direkt. Och efter inte särskilt många kast hände det här. Röding var just det. Ja, där borta. Ja, nu när vi fått vår fisk som vi tänkte ta med hem och äta så tog vi några sista kast i den vackra solnedgången. Och jag lyckades även få ännu en söt liten öring. Men den slapp komma upp på land. Ja, det var en pitte! När vi sedan gick och la oss den kvällen så kände vi oss möra och nöjda över dagen som varit. Sista dagen började med att vi filerade öringen och stekte den till perfektion. Titta bara på den underbart rosa färgen. Mums så gott. Får vi smaka på den här då? Morsning, korsning, barnförlossning. Morsning, korsning, barnförlossning. Morsning, korsning, barnförlossning. Nu har vi fiskat i 3 dagar. Vi har fått en liten bäcköring, 3 harrar och en fjällöring. Fjällöringen åt vi precis. Och idag tänkte vi testa Ljusnan och se om det finns någon lax där. Eller öring eller röding eller... Jag blir glad för vad som helst. Men vi testar det. Se hur det går. Vart ska vi? Ljusnan. Vad ska vi göra där? Vem vet? Nästa. Just det. Typ exakt det Johan sa. Jag tror kanske han menade fiske. Så vi åkte helt enkelt till Ljusnan. Väl där så började vi fiska direkt med fluga. Vi fiskade fram och tillbaka, kors och tvärs. Men precis som de tidigare dagarna så verkar det ingenting att fungera. Om man var observant kunde man kanske fatta att man inte ska fiska mitt på dagen, då vi enbart fått fisk mellan klockan 8 och 10 varje dag. Men precis som dagarna innan skulle vi behöva vänta en stund innan det nappade för första gången.
Oh! Har du den? Åh, vad söt! Himmel. Fan, snyggt Johan! Hur fan kom du över dit? Oh! Snopp! Vi går här. Jag och Johan, vi går här och vi får inte riktigt någon fisk. Men det gör inte så mycket för att det är helt underbart vackert. Och någon gång ska det också vara sista fisken. Eller har man någonsin fiskat sin sista fisk? Jag vet inte. Jag trampar i komocker, skit och klet. Och bättre än så blir det inte. Men titta vad det här är. När klockan sedan närmade sig 8 började vattnet röra på sig på ett bubblande nytt sätt. Ja, vi lyckades bara få hem några små söta bäcköringar. Det kanske inte är just det man tänkt sig. Men jag får hellre några små än ingen alls. Så tack så hemskt mycket för att ni orkar titta så här långt. Och jag önskar verkligen att ni tyckte om den. Till mitt nästa äventyr. Ers vän, Kalle Fiskare. Och sakta stiga sagorna kring ön i Bergafors.